Hej! Hej! Hörru du, ska vi jobba nu? Ja. Och var är vi? Larmcentralen. Vi är på larmcentralen. Och här ska vi jobba idag? Ja. Då går vi in och gör det. Ja, då har jag stöttat först. Oha, är det här du jobbar? Mm. Nu ska vi höra. Wow! Mm. Vad många telefoner du har. Hur många? En, två, tre, fyra. Fyra telefoner? Mm. Här har du alltså knappar. Mm. Vad jobbar man med dem då? Man knäpper. Man knäpper? Okej. Mm. Är det om det kommer någon larm eller något? Ja. Okej. Okay. Ja, just det. Och vad har vi här? Vi har skylterna där vi har alla vem som ska jobba. Vem som ska jobba? Vad man ska jobba med? Då hade vi först rädda livvakten. Det ska jag vara. Kommer och rädda liv. Ja. Superhjältechef. Fixar superhjältar. Är det om man behöver en superhjälte? Ja. Då tar man den. Och så har vi en växelskötare som sköter telefonväxeln. Mm. En räddningschef som fixar allt som händer. Och till sist brandlarmschef som fixar där det brinner. Wow, då väljer man alltså vem man ska jobba med. Ja. Och vilken ska du vara idag? Jag ska vara den här. Vad var det då? Lätta livvakten. Åh. Vad tycker du att jag ska jobba som då? Du ska vara superhjältechef. Ska jag vara superhjältechef? Oj, då tar jag fram min då, en sån där. Sätter jag den där. Men du, bakom dig så har du ju någonting. Tappa. Och den har du gjort. Mm. Oj, den var fin. Mm. Ska du berätta lite om den? Här är Hulkenshuset. Där är Hulkens hus. Och här är Zlatanhuset. Zlatanland var det. Rövadammen. Rövadammen. Och där var hamnen. Hamnen. Med båtar, ja. Fallskärmsberg. Fallskärmsbergen. Trollhuset. Trollhuset. Tojan. Kojan. Garaget. Och garaget. Wow, så att om du då larmar. Mm. Då kan man titta där då. Mm. Men kanon. Och vad har vi här då? Vi har skylten att alla vet om det brinner. Okej, hur gör man då? Man stoppar. Kan du visa? Då har du såna där, olika. Vad var det där då? En kråka. Är det en kråka? Okej. Men tjenare, en dag på jobbet. Ja. Och du valde att vara rädda livvakten. Ja. Och jag fick vara super. Superhjältechef. Wow. Det var coolt. Jaha, så nu väntar vi bara på larm då, eller? Ringer det? Är det du som svarar? Jag också. Ja, jag också. Oj, då tar jag också en lur. Ja, prata då. Hej, vad är det som finner det? Vad står? I Hulkens huset. Ja. I Hulkens huset. Nej. Jag sa allting. Vad var det för fel? Den där. Det heter Daraset. Jag kommer. Jag ska fixa det. Hej då. Klagsyra kommer. Oj, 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 vad är det som har hänt? Nu måste jag ju få höra. Det heter garaget. Garaget? Sönder. Har garaget gått sönder? Ja, det klappar hela arbetet. Oj då, vem ska du då skicka ut? Bara jag själv. Bara du själv? Ja. Okej, behöver du koppla om någonting innan du går då? Oho, och där. Ja,
Oj, oj, alla knappar. Oj, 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 vad coolt. Så du ska få dig själv nu då, men då håller jag kontakt på telefon. Okej, okay, du tar på dig hörsel. Jag har den här. Ja, bra. Hej då. Ja, kom, kom. Hur går det? Vad gick sönder? Oj, oj. Ska jag skicka någon? Jag ringer till bärgaren. Hallå, hallå. Vi har problem med en bil där ute vid garaget. Kan du fara? Ja, klart slut. Nu kommer det en bil. Oj, oj. Då kanske jag måste skicka en brandbil då. Sitta, sitta en brandbil. Ja. Hallå, hallå, hallå. Vi måste ha en brandbil. Bilen brinner i garaget. Klart slut. Nu kommer den. Du, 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 du. Hur går det? Hallå. Bilen här, liksom den med motorn, hon har förrätt drittes. Tom. Ja, jag vill ha mig. Hejdå. Jag har också. Ja, wow. Hörru du, kanske vi måste kolla vad som har hänt idag. Allting. Ska vi sätta upp några bilder? Ja. Jag vet inte vad som passar. Det hände ju någonting med en bil idag. Mm. Vad var det? Bilen började brinna. Oj, började bilen att brinna idag? Mm. Och vad gjorde du då? Jag vet inte. Fixar du den eller ringde du efter någon? Jag fixade den. Fixar du den? Mm. Släckte du elden? Det är tyvärr. Aha. En tjuv. En tjuv? Har ingen nytta från min bil. Det är vad den här tjuven. En fisk? Han tjuvar nyckeln. Var det en fisk som tjuvar nyckeln? Wow. Och tjuvar den och flöt. Nej. Men vad ska vi då göra? Har du någon lösning? Ja. Vi tar jag ser blåser i vet. Okej. Okay. Och du har till och med ryggsäck på dig. Mm. Så tar jag med mig min hund. Ja. Är det en hund? Men jag ser bara det. Du leker att det är en hund? Ja. Och det har med mig hund med mig. Okej. Okay. Det far. Mm. Sen om bilen börjar brinna, då börjar skogen brinna. Då börjar skogen att brinna. Och så tror den här platsen börjar brinna. Oj, oj, oj. Vad måste vi göra då? Så då står vi på stoten. Ja. Och katt, hunden. Och jag vidar. Ja. Och då kommer en anka på besök. Kommer en anka på besök då? Mm. Mitt och när jag håller på att släcka elden. Ja. Men oj, oj, oj. Kan det inte vara farligt för ankan då? Ja. Så får det lämna. Nej men vad bra. Det är ju bra om det regnar, om det brinner. Ja. Va? Ja. Visst, men då var det ju perfekt. Mm. Om det börjar regna och det brinner, då löser sig ju allt. Nej, det gör det inte. Gör det inte? Elden tar som pappret. Ta elden sån där paraplyer? Ja. Men då är det ju riktig katastrof. Vad gör du då? Jag har min hön och jag hoppar på elden och bilar ihjäl elden. Tror du hunden klarar det? Men ja. Bränner i tanse då? Nej. Han gör inte det. Va, han fixar hunden. Fixar hunden det? Ja. Mm. Och han är inte Kalle. Heter han Kalle? Mm. Så att det blir som hunden som blir hjälte. Ja. Som vi får fira. Han fixar det här. Arbetsdagen är slut, så plockar man ner, ja. Okej. Okay. Och så kanske vi måste sätta tillbaka våra fina skyltar. Då kanske man jobbar med något annat imorgon då, eller? Mm. Gör man det? Mm. Vad tror du att du ska vara imorgon av de där? Jag ska vara älgchefen. Ska du vara älgchefen? Räddningschefen?
Runt din Stefan. Ja då. Svala. Läsa liv. Vakten då. Okej. Okay. Mm. Men så trevligt. Ska vi gå hem och äta lite middag då efter dagens slut? Ja. Oj. Måste vi stänga till. Ska du låsa där då? Säger vi hej då jobbet. Ses vi imorgon. Hej då. Bra jobbat.